Hej, hopp, hallå! Idag tänkte jag vara så pass elitistisk att jag ska visa upp min spelsamling lite helt enkelt. Det tror jag säkert att en del av er kan tycka är intressant. Till att börja med ska jag säga att jag började samla spel runt 2001. Det är nästan 10 år sedan nu. Jag var väl 16-17, någonting sådär. Det var väl vid den åldern man började fatta tycke för sina ägodelar och inse att det var nog helt enkelt någonting man ska vara rädd om och ställa upp i hyllan och låta det se snyggt ut. Jag kan säga att jag har inte samlat aktivt under alla dessa åren då, utan det har mest gått i perioder, precis som allt annat här i livet. Det får bli ett par delar den här dokumentären, eller vad man ska kalla det. För att det är en hel del att gå igenom. Första delen tänkte jag att vi ska ta en lite yttre koll bara. Gå igenom lite snabbt vad jag har helt enkelt. Så tar vi en fler ingående delar sen. Där jag snackar lite om olika konsoler och sådär. Det är ganska stökigt i min samling också. Det var länge sedan jag städade, men det är ju faktiskt så här det ser ut, så det ska jag inte sticka under bordet. Vi börjar i hörnet här då. Det är lite Xbox 360-spel som jag egentligen vill bli av med, men jag orkar inte riktigt. Eller jag har inte orkat lägga upp dem på försäljningen, och det kommer nog inte bli så heller, för jag är väldigt lat av mig. Här ligger min BioShock Limited Edition och skräpar. Jag har inte heller orkat riktigt lägga ihop allting och ställa upp hyllan än. En låda med lite random saker. Nintendo 64-spel, Super Nintendo-spel, Game Boy-spel, NES-spel. Här uppe har vi lite olika limited editions etc. Ner tillbaks hit. Mera NES-spel, lite Super Nintendo. Och PS2-samlingen har vi väl här. Lite PS3-spel också, och PSP-spelen, GameCube-spelen. Här har vi lite Game Boy och GBA, DS, Sega Mega CD, japanska Saturn-spel, japanska PlayStation-spel, PlayStation-spel, mera PlayStation-spel, och så har vi Dreamcast-spel. Ännu mera 360-spel. Det, som ni säkert har förstått, har en hel del av. Jag har ingenting emot PS3 kan jag säga, men jag föredrar bara att spela på 360. Inget ont om PS3 alltså. Lite vanliga Xbox-spel också. Jag har ingen vanlig Xbox tyvärr, och de är ganska dåligt emulerade på 360. Så det blir väldigt lite sånt. Lite japanska Famicom-spel och ja, väldigt sökigt nu som sagt. Lite olika merchandise etc. Sega Master System-spel, Game Gear-spel. Jag har ingen Game Gear, men jag har ett par spel av någon anledning ändå. Gamecom, en lite finurlig konsol som är ja, riktigt dålig helt enkelt. Ja, det kan jag visa någon annan gång. Lite Sega Saturn, lite Sega Mega Drive. Ja, det var en del Sega Mega Drive. Det är väldigt kul att samla på tycker jag. Sen här uppe har vi det är mycket av mina Resident Evil, finare Resident Evil-prylar ligger här uppe. Det är, dessa två fick jag av Angelica faktiskt. Jag är väldigt, väldigt stolt över det. Mycket fina grejer. Det är alltså Leon och Claire och en Zippo-tändare till det. Motorsåg och ja, lite 360 Limited Edition som jag inte riktigt orkar plocka ihop heller. Har vi en snygg Mega Man E-tank. Jag fick av en polare som har varit i Japan, och Metal Gear Solid 4s Limited Edition. Här har jag min större del av Resident Evil-samlingen.
Det är ja, väldigt blandat. Det är, ja, bara Resident Evil prylar här i princip. Ja, lite blandat PC, DVD och filmer och sånt där. Här är TV-bänken och som ni ser så har jag just nu två Xbox 360 framme. Det är för att den ena används av kompisar som varit besök och jag inte riktigt haft någon ork att packa ner så att säga. En amerikansk PS2, en chippad PS1 och detta är det 360-spel som jag inte har spelat än, som de ligger här och väntar på att få bli spelade helt enkelt. Och här är väl vad jag spelar just nu. Ja, här har jag mitt lilla förråd. Har jag högst upp lite Nintendo case, nya i sina kartonger. Och en till ny Nintendo, ja, möbel eller vad man ska kalla det. Halo 3 Legendary. Och här är lite blandat. Ja, väldigt blandade grejer. Alltså, ja, de står inne i förrådet helt enkelt, i den här urgröpta hyllan, för att det inte är så mycket att ha så att säga. Och här har vi kommit till garderoberna. Jag har lite äldre konsoler etc. här. Lite andra tillbehör. Kasse med kontroller tror jag. Så ska vi se här. Här är, ja, det är nog inte så mycket spel. Här är nog mest plats för framtida spel, eller vad man ska säga. Det är så jag tänker. Här är min PS3. Den har tyvärr stått där ett tag. Jag lovar att plocka fram den snart, för jag har Uncharted liggandes. Och det sägs ju att tvåan ska vara otroligt mycket bättre än ettan, så därför tycker jag det är ganska viktigt med att jag börjar med ettan innan jag lirar tvåan. I den här lådan har jag lite roliga samlargrejer, det ska vi få se någon annan dag också. Ja, och sista delen så att säga, det är hörnet i mitt sovrum. Här har vi en fin liten bil. Den fungerar väl så där. Har vi en Nintendo 64 och en kasse med konstiga sladdar och allt möjligt. Och här har vi en låda med lite blandade konsoler. Super Nintendo, Nintendo, Sega Mega Drive, GameCube. Ja, det var väl det.